kolla här då! Korböle! Welcome to Core Bowl, where we have core and bone. 60 och statlig selfie-pinne! Fan! Gud förbannat! Kolla minihästar! Miney Hastes! Hashtag Miney Hastes! Schysst gård! Där vill jag bo. Det ska jag köpa. Fast jag vill inte bo i Korböle. Jag får köpa det där huset. Så får jag antingen flytta på huset eller flytta på Korböle. Såja! Nu ska jag ut på långresa. Och kolla, har det. Hej Arend! En citykanin. Jävlar vilken morgonsol. Nu visar min klocka 5:15. Hon är 2 timmar tidig. Vilket betyder att den är 7:15. Alltså 5:75. Bli grönt. Bli grönt! Tack. I vanlig ordning så kommer jag ha nolltolerans för trafikljus längs vägen. Det är sen gammalt. Får vi se om min packning håller sig på plats idag. Jag tycker jag har spänt åt den ganska bra. Åh, kolla där min skugga. Hej skuggan! Bli grönt, kom igen. Åh, gud förbannat. Oh my god, I can't live like this. Okay. Jo, nej men så att jag ska till Östersund, ja. Och vi börjar med tråkiga E4. Åh, nu jävlar går det undan här. Och nu 3 minuter senare så har vi Arlanda stad på vänster sida. Och Arlanda till höger. Ser vi någon flygplan då? Nej, bara solen. Hej solen! Vägskada? Var då någonstans? Where is the wakeskade? Nej, ingen vägskada än så länge. I don't feel the vittring of the wakeskade. Tog en snus förresten. Ja, nej, den är färsk. Vilket jävla proffs jag är. Och lilla baggert är polerad och fin också. Sen är ju träden speglas mot tanken där. Sen, snacka om high definition. Jag polerade så hårt så det blev färg-tv på dem. Det är fan inte illa. Det är så jävla tuff. Herregud! Kolla här då, här kommer det blött vatten. Kolla! Blött vatten! Uppsala kommun! Welcome to Uppsala kommun, where we have Uppsala kommun. Kolla vad fint! Åkerängar och ängåkrar. Där är Uppsala och där är Danmark. Sug på den kokosnöten, mina små havretissar. Fåglar vid vägen! Herregud! De håller på att ska blockera trafiken för att råna värdetransporter. Med hammare och näbb. Det är typiskt såna här uppländska organiserade hammartuppar. Den uppländska organiserade hammartuppen, Uppus organus tuppi hamrus, är känd för att vara ett av de endast 4 svenska djur som är medvetna. Kriminella. De övriga är den mellansvenska kataklysmiska luftvapenmyggan, den jämtländska djävulsbjörnen och den fruktade mattsvarta tryckluftsbäven. Uppländska hammartuppar ses ofta längst vägkanter i Uppland där de utför samhällsfarliga vägarbeten och preppar inför hösten då de utövar blytung kriminalitet såsom lättare värdetransportrån och svingrova snatterier. Brottsoffren är mestadels norska turister och alla som medvetet kör Fiat. Den uppländska organiserade hammartuppen är även känd som det enda svenska djuret som avger en svag wifi-signal. Behöver jag tanka förresten? Nej, det kanske ska stanna i Kina och tanka. Får ni se Kina? Och det är alltid trevligt. Så, nu börjar vi närma oss Kina här. Vi bygger nya broar över... Så, där framme är Kina. Om Kina vore från Wish. Då svänger vi av här. Härliga kurvor de har här i Kina. Så, Kina. Café Draken. Ja, det såg ju fräscht ut. Kolla, värsta Kina-huset. Vad är det man ska köpa det här? Det är ju till salen nu, har jag hört. Står det här då? Private property. No trespassers. Vilket lustigt ställe det här. Ska vi se. Sundsvall, höger. Tar vi väl höger då? Hej då Kina! Motorcykel! Gävle kommun! Welcome to Gävle kommun! Where we have Gävle and kommun! Gävle 2,1, Sundsvall 22,2. Skit vill i vars fan Sundsvall är. Där har man ju passerat 1 miljard gånger. Vi ska inte till Sundsvall nu. Vad fan, det ligger ju skugga här ju. Hallå, solen, träden, ge upp! För fan, helvetet. Kolla! Gävle södra. Biltema! Snart borde ju Gävlebro komma också. Ska ni få se på grejer här. Jag måste alltid skrika Gävlebro när jag kör under Gävlebro. Hadå! 3, 2, 1. Gävlebro! Så, det var Gävle. Ska vi se. Söderhamn 7,4. Vi kommer svänga av innan det. Åh, stressade fjolträskare. Filmar jag ens? Jajamän! Såklart jag gör. Värsta proffset. Är det här nu då? Fan. Nu ska vi se vad som händer. Varför ställer sig folk i vägrenen för? Varför gör man så? Herregud. Jag har inte tid med sånt här trams. Jag åker ju från Fjolträsk för att slippa trafik. För fan, helvetet. Gud förbannat. Där har vi muppen och ska stressa förbi alla. Utan tvekan en fjolträskare. Fan vad mitt visir inte vill samarbeta med mig just nu. Så nu får ni leva med vindbrus en stund tills jag lyckas ordna till det här. Jävlar, ska vi köra om här? Hur har jag fått en insekt där? Ser ni? Gnugg. Fan, jävla påhitt. Flygande jävla könssjukdomar. Vad är det här nu då? Varför kör vi 80 på 110 väg för? Jaha, det är muppar som muppar sig. Hackegård. Här var det tänkt att jag skulle svänga av först.
mot Ockelbo, men det skiter jag i. Här har vi Hackegård. Där, vikingahuset. Wow, nu är det inte långt kvar till Tönnebro. Tony bro. Men varför bromsar folk där framme nu för? Vi behöver inte göra det långt till Tönnebro. Tony bro. Åh, varför hamnar jag alltid bakom segerfjoppar för? Vi är för fan på en motorväg. Kommer för fan använda motorn. Jävla kolla, en heffaklump. Söderhamn 4. Men varför läser jag skyltarna? Jag ska inte ens dit. Gud förbannat. Hej trädet. Nu ska vi se. Tönnebro, 1 kilometer, 10 000 miljarder millimeter. Eller vad fan det nu är, ingen aning. 1 kilometer, 1 000 meter. 1 meter, det är 100 centimeter. 10 millimeter är 1 centimeter. Och 1 centimeter, det är 1 centimeter. Vilket betyder att 1 kilometer är 1 kilometer. Fan vad bäst jag är! Helvetet! Svart bälte i huvudräkning. Även kallad skallmatte. Som är ett ord man har sagt ända sedan idag då jag uppfann det. Hörrni! Nej men vad fan, statlig selfiepinne. 4,9 till Bollnäs. Nu är vi på banan igen. Äntligen slipper vi motorvägen. En bil mitt i skogen och en skallig mördare i flanell. Nu kör vi härifrån. Och det här var en mycket trivsammare vägen i E4. Och man slipper alla jävla fjolträskare som är på väg uppåt för att infiltrera Norrland och smutsa ner med sin närvaro. Men vad fan är det här nu då? 60 och en statlig selfiepinne. Jag som hade så bra flyt i 106,7 km/h. Bollnäs 3,6. Här blir bra det. Yes. Äntligen 90-väg som man kan köra 110. Åh, kolla! Vad fint! Blött vatten med kullar i avgrunden, höll jag på att säga. Horisonten heter Kullköping. Vet ni vad det bästa hittills är? Det är att jag inte har sett en enda spandexmupp. Precis som det ska vara. Blött vatten! Bollnäs kommun! Welcome to Ball Nose Commune, where we have ball and nose commune. Åh, kolla vad fint! Blött vatten och träd i vägen. Helvetet! Här är vi Norrlandsporten som jag passerade sist jag körde här. Och jag står fortfarande fast vid att det här inte är Norrland. Vi är inte ens lite i närheten av Norrland. Åh, vad fint det var här då! Fan, är det fint här? Åh, kossor! Kolla kossorna! Hej kossorna! 70 på tidernas väg! Ja, i och för sig, makes sense. Om vägen ska ta tid, då måste man ju sänka hastigheten. Men kolla, här är ju herren av alla tuppar. Det är de som gör värdetransporter på E4 i Uppland. Bollnäs 1,7. Det blir bra det. Filmer ens? Jajamän! Nu har jag nytt batteri. Åh, ett tåg! Kolla! Wow! Kolla! Wow, kossor! Hej kossorna! Fan, min hjärna hinner inte med. Det är för mycket att ta in. Kolla, här är ju smurfböjbron. Häggesta. Ska jag in i Häggesta här eller? Tydligen ska jag till Sibilla. Men kan armen sluta åka upp eller? Här är vi Sibilla. Och där har vi en blek sosseröd Corolla. Så, nu ska jag följa efter sosse-korollan. Så nu ska vi åka och fika någonstans. Och tydligen är det lite grusväg. Och det är alltid lika spännande med ogrusiga däck. Nu ska vi hålla koll på vart fan hon kör här. Åh, kolla kurvan här då. Nu ska ni få se. Valentino Rossi. Ja just det, nu är vi i Bollnäs förresten. Welcome to Bollnose, where we have ball and nose och lustiga hus. Ja, vad fint det där var då. Fult att det var vitt dock. Jag måste köpa det där och måla det matt svart med flames. Och jävlar. Jävlar satan, vilken nys. Fanna kom från själen. Nös fan ut min barndom där. Hela min uppväxt bara försvann ur näsan. Och så bromsar vi. Här kör vi sakta. Jo tack, det är grus. Grus! Nu blir jag mörkrädd och kissnödig. De här däcken är inte gjorda för det här. Känns som att jag kör på is. Nej, kolla. En mördare som är ute och går i skogen. Uff, jävlar, där knep jag igen i Midgård. Det gäller att vara på sin vakt för alla skogsmördare som finns. Ja, här är jag och halkar fram. Fan, jag kör 40. Det är ju nästan personligt rekord på grusväg. En gång i tiden kom jag upp i 52 km i timmen. Ja, säger ni nu då. Titta, en till skogsmördare. Nu kniper vi igen här. Och där är skogsmördarens skogsmördarbil. Nu blir det en kurva här. Och då tar vi det jävligt passivt. Åh, är det asfalt? Nej, det var det fan inte. Och skuggan som lurar mig. Förlåt, men är den här tittaren en skogsmördare? Hon som drar ut mig i skogen här. Det är en person som jag inte känner som drar ut mig i skogen. Och som har en sosseröd Corolla. Jag anar näbbmöss i myren. Åh, oh, kolla vad fint! Vänta nu, det var ju fint här för fan. Här vill jag pissa. Åh, oh, bergsklättring! Super Hill Climber Adventurer Mode. Åh, oh, titta! Det här känns som en utsiktsplats. Så, nu jävlar. Nu har jag fått fika i mig. Kaffe och smörgås och bulle. Hon var ingen skogsmördare heller, så jag överlevde. Men jävlar vilken utsikt det var. Vi var uppe på Bollnäsberget, eller vad fan det hette.
Bullen. Bullebollen. Vi var uppe på Bullebollen. Så får jag kalla det. Men det var fint. Om det inte hade varit grusväg här som förstör allt. Jävla skit. Det enda som kan göra det värre nu är om Postnord dyker upp. Filma ens. Jajamän. Fan vad halkigt det är på grus. Kolla den bra lik gömma skogen här då. Då är det inte så oväntat att alla skogsmördare hänger här. Kolla själva. Där har vi en. Som går där och låtsas vara en friluftsmänniska. När han i själva verket är en överkronisk seriemördare. Det är så jävla uppenbart. Mig kan de fan inte lura. Nu måste vi härifrån fort som fan. Men inte mer än 40. För kör jag snabbare än 40 på grusväg, då är det stor risk att jag blir massmördad av döden. Så det är så. Punkt nu. Hashtag död. Nu är det asfalt igen. Äntligen. Kolla. Ny och smörig asfalt. Num. Visst är det här rätt S1? Jajamän. S-tät. Vi drar en tank där. Men vad fan ska andra tanka här då? Det har inte jag godkänt. Later. Så, nu är vi på banan igen. Vad fan, rödljus. Red light district. Fan, åh, cool bil. Kolla, wow, en cool bil. Så, kan vi köra 60 då? Åh, men gud förbann. Åh, biltema. Kolla, biltame. Welcome to biltame, where we are bile and tame. Vi bygger om vägen för Järvse 4,6. Ljusdal någonting komma någonting. Här blir bra det. 80. Så ja. Äntligen kan man köra 100. Ja, nu händer det ju inte någonting på ett bra jävla tag. Så jag klipper här. Åh, kolla en kulle. Den kullen har jag sett för. Men vad fan. Kolla spandexmupparna. Gundersvan! Ja, där fick de så de teg. Kolla, nu är vi vid kullen. Och där är en skotare. Kolla. Wow, en timberjack. Kolla kullen. Häftigt. Och bra lik i gömmar skog. Åh, kolla blött vatten och halvfint på höger sida. Måste vi köra 80 på 80 väg? Måste man vara så jävla tråkig? Så ja, gud förbannat. Åh, kolla en till kulle. Wow, han var häftigt. Åh, kolla vad fint. Dum, dum, dum. We have the countryside on the höger side. Men gud förbannat, var är vi? Ljusdals kommun är vi. Welcome to Ljusdals kommun, where we're Ljus and Dals kommun. Nej du. Stanna flärpjävel satan. Fan, försvinner solen bakom molnen för. Blir ju mörkt och läskigt ju. Kan inte åka runt och vara rädd i Järvsö. Det är ingen värdig död. Åh, kolla, där är ju Mount Everest. Järvsö edition. Kolla vad smygfin. Smygfin som fan. Järvsö. Welcome to Jarvsö, where we have Jarvs and Ja, då var man här igen. Men... det där är ju för fan ingen vägbul att bromsa för. Gud förbannat. Fan vad folk det var. Herregud. Jag är ju rädd för folk för fan. Ja, här har vi då Järvsö. Pizzastugan har vi här. Nu får ni en sightseeing om jag gör. Sibylla hamburgare pizza kebab. Hälsinglands sparbank. Järvsö pizzeria. Vi är på väg 83. Huvudled. Bronx gym. Ica Mupersarket. Gult hus. Rött hus. Camping. Glassgubben. Och 80 väg. 3, 2, 1. Ljusdal! Kurvor! Kolla gula koägg. Det är inga mjölkkossor som kommer från dem. För de kommer från de vita koäggen. I de här kommer det smörkossor. Har vi inget vilt här någonstans då? 60! Var är vi nu då? Olsons trappor. Ygskorset. Välkommen till Färla. Eller Färila. Och här ska man tydligen stanna och köpa bacon på Björks. Kolla gamstugorna. Här någonstans ska det finnas en väggmålning också. Det har jag lärt mig nu. Här, på det här huset. Kolla. Wow! Coolt. Ja, här har vi då metropolen Färila. Eller Färla. Åh, motorcykla! Vink, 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 vink. Så, det var Färla. Nu kör vi till Kårböle. Och så byter vi batteri där. Och sen ska vi förbi en camping. Där ytterligare en tittare vill träffa mig. Och det är faktiskt ägaren till campingen. Som heter så här. Det ser ut som ett jävligt trevligt ställe. Nämen! Snasbäcken. Det är Snuskbyn. Där det finns en massör också. Fan vad den skylten. Jo där. Massör. Massören i Snasbäcken. Jävla snusk. Snusk. Hej himlen. Kårböle 3,6. Jag vet inte fan om batteriet håller ändå. Åh vilt. Kolla. Såg ni? Det var något där som sprang över. Från avståndet jag var på så såg det bara ut som en klump med ben. Men det är värt att minnas ändå. För jag ser aldrig vilt. Det går skitbra för mitt företag Viltbrist AB. Så nu dök aktien lite grann. Vad är klockan förresten? 65 över 12. Det är inget att gnälla över. Cykla, vink vink. Kolla vad fridfullt. Och så en statlig selfiepinne mitt i allt helvete. De ska alltid dyka upp och förstöra stämningen. Kolla vad fint. Kalhyggeträsk. Small till på visiret. Och nu har jag insektspudding på det. Fan, jag hann inte se den ens. Den kom så snabbt. Den var pixlig. Det kan ju inte varit något annat än en pixlig spjuthumla. Den pixliga spjuthumlan, Spjutus humlipixlus, tillhör kategorin rovdjur som är ur fokus. Där den pixliga spjuthumlan är känd som ett av få svenska djur som bara är delvis ur fokus. Den pixliga spjuthumlan är mest känd för sitt spjut på pannan som består av guldpläterad kolfiber med skruvform. Den pixliga spjuthumlan äter ingenting då den redan första dagen vid liv söker upp närmsta väg för att krocka med vindrutor. Med hjälp av sitt spjut och medeltida riddarhjälm kan den vid 9 av 10 fall krossa vindrutan och borra in sig i förarens hjärna där den sedan tar över alla funktioner. Detta leder ofta till att offret blir en intelligensbefriad zombie. Dessa zombies kan kännas igen genom att de röstar på miljö
Miljöpartiet eller ligger och kör för långsamt i mittenfilen på trefilig motorväg. Varje gång en miljöpartist snackar strunt så föds en ny pixlig spjuthumla som flyger ut ur deras näsa, vilket lett till att det finns mer spjuthumlor i Sverige än det finns legobitar i Danmark. Herregud vad farligt! Kolla här då! Korböle! Welcome to Korbowl, where we have kor and bowl. 60 och statlig selfiepinne! Fan! Gud förbannat! Kolla minihästar! Minihastes! Hashtag minihaste! Här cruisar vi en Korböle. Ja, schysst gård! Där vill jag bo. Det ska jag köpa. Fast jag vill inte bo i Korböle. Jag får köpa det där huset. Så får jag antingen flytta på huset eller flytta på Korböle. Nu ska vi se här. Här ska vi ta höger mot Eastersound och Eiterhogdale. Åh, gud! Nu ska vi till... Nu ska jag försöka komma ihåg vad det heter. Strömbackens ställplatser och bistro. Kolla vad fint och fridfullt. Och så jävligt. Det här klagar man inte på. Kolla. Uff, här står det något. Vad står det? Strömbacken. 2000 meter. Så det blir alltså 1 centimeter är 1 centimeter. Vilket är 10 millimeter. Vilket inte är 100 centimeter. Så då måste 2000 meter vara 2 kilometer. Eller 2000 meter. Och klockan är 84 över 12. Vad står det här då? Strömbacken. Höger. Och grus. Och nej. Och nej, jag ser ett spindelnät. Bort. Är det här asfalt? Ja, det är det fan. Nu ska vi se. Är det här det? Jag tror det här är det. Hallå? Kul att träffa dig. Detsamma. Så, nu jävlar. Bergs kommun. Bergs kommun. Svenstavik 5,2. Okej. Är åsarna innan Svenstavik? Jag tror det. Approximately 10 hours later. Så ja, Rjungan och blötvatten. Kolla. Blötvatten. Och nu rullar vi in i åsarna. Åsarna! Och där har vi några gubbjävlar. Brummar vi. Cruisar i åsarna. Jo men visst. Nu har vi Piotr till vänster och Pelle Flygare till höger. Och så lilla jag. Världens tuffaste megahårding. Slash geni. Slash master of the universe. 7,3 till Östersund. Det är lagom. Och en spandexmupp. Trampa, trampa. Ja, ser ni. De lyder. Och då har vi inte ens intercom så de hör mina ordrar. Ja, nu är jag i ett sånt här läge då jag inte vet hur mycket batteri jag har kvar i kameran. Jag tror jag pausar för att spara lite. Uh-oh. Min snus är slut. Gud förbannat. Nu kommer dödsångesten. Så nu är vi typ i Östersund. Ser ni? Där är den där jävla bron som jag aldrig kommer ihåg vad den heter. Den heter typ bron ungefär, tror jag. Vi får se. Jag har kört över den här en triljard gånger och jag kommer aldrig ihåg vad den heter. Nu ska vi se. Vallsundsbron. Ja, jag sa ju det. Bron. Det var fint. Storsjön. Blött vatten. Överallt. Och där är Easter Sound. Welcome to Easter Sound. Where we have Easter the Sound. Och en spandexmupp. Gundersson. Nu är vi på Frösön också. Welcome to Frozone. Where we have Frozenown. Så, nu kör vi upp en bro här. En annan bro som jag inte vet vad den heter. Den kanske inte heter något. Kolla alla blött vattenfarkoster. Ham Nilsson. Musik, ljud och ljus. Ja, här har ni Östersund då. Här är busstorget. Där är en ful orange BMW. Och där är en ful tegelkyrka. Oh, ny och smörig asfalt. Åh, kolla vad fint. Där är bron. Fan, jag har redan glömt bort vad den heter. Bron. Någonting på V. Bron. Ja, det är ändå utveckling. Kom ihåg en bokstav. Så kom Mike slutligen fram till Östersund så att invånarna fick en chans att beskåda äkta tuffhet. I nästa avsnitt händer någonting annat, som Mike inte kommer ihåg nu när han sitter och redigerar detta. Men han tror att han kör till fjällen med sin vän Sofie. Tack för att ni tittade. Puss, puss.